Spektrar det är 5 timmar. Ja, det kommer ta. Du följer efter kartan jättemycket. Är det dit du ska till den där lila? Ja, nej. Gula. Ja, lila. Okej, det är lila, ja. Ja. Lila, det är någon... Det är något som GTA gör. Man får typ ingenting. Ja, tvärtom, va? Nej. Lila är min, gula är den andra. Så måste kolla det här också. Nu råkar jag fucking starta för jag skulle tuta på dig. Men asså, alltså, jag går bara ut i mitt mission. Starta det missionet där. Så ska jag göra det? Ja. Och så får du bilen va? No, där kom jag. Det gick inte att klicka annars. Jag använde bara mus, bättre filarna. Ja, men fuck, nu kan jag inte använda min bil tror jag. Jag måste, nej, jag måste ändra jag liksom. Fan, det här missionet är inget kul. Du kör det här missionet hela tiden. Det måste finnas andra mission att köra, eller? Det står min bil här. Nej, det här är en annan. Där är det. Ja, det är det faktiskt. Vi kanske kan använda olika. Har du bil? Tog du den där bilen, eller? Jag väntar på min cross. Där. Jag kan inte ta min vanliga bil. Där. Min Batmobil är sprängd. Jag vet inte vem det var som sprängde den. Batmobil? Det är inte Juke och Def. Ja, det är kallad Batmobil. Den här du körde väl? Var inte det? Vad snackar du om? Den här missionen som du körde, va? Dream har jag kört den här. Det var en helt annat. Där kan man searcha garaget. Bara sök runt alla ställen som finns. Vad ska jag leta efter då? Kommer upp de där lådorna. Ja, exakt. Du ska bara leta i alla ställen och sen när du letar klart... Det kommer inte stå att jag letar klart, men du ska bara leta i alla ställen. Jag hittar en dator och knappar på. Det händer ingenting. Ja, men det gör inget. Nej, men det var där jag kom upp E. Körde du lådorna? Nej. Jag är så när vi kollat alla. Ta en bil. Ta andra bilen. Jaha. Är vi klara nu med det då? Japp. Yep. Man ska bara kolla igenom alla. Du vet, jag sa att du skulle ta en bil för att din bil står parkerad andra sidan. Den här packade upp för min syster, men jag tror den längst ner. Du ser den längst ner här, höger åt oss. Jag måste kolla vad som händer just nu. Vad står det? Search GPS. Den åt höger. Det är massa varianter. Den som är, ja, men den som är närmst. Det är väl 3 för dig? Ja, precis. Fan, det är 2. Ja, jag tar den som är närmast oss. Alltså, den åt höger. Eller jag har en kvar för mig. Och där är Agent Johnson. Fan, jag skulle gena. Tror inte gena då där det är fult känns som att komma över. Jag tror inte att det var så. Jag ska på ett berg just nu. Vi kör över ett berg. Nu gör fan vi... Vad ska jag göra här? Vi markerar det. Det kommer stå så här Agent Johnson. Alltså, om han inte är där i hörnet. Ja. Var inte där? Jo, nej, jag var inte här, nej. Nej, då letar du efter andra stället. Jag har ett kvar. Och det är där han är. Vilket ställe är det då? Fan, det är pisslångt dit, ja. Ja, men det är den längst upp för mig. Men det är olika, vi har olika. Har vi olika ställen? Ja, men vi har fortfarande samma mission. Ja, okej. Det är bara att vi har olika ställen. Du inte vet hur många där på mig just nu. Det här är lugnt och skönt. Vilken är utav dem då? Se vilken där utav dem är. Jag vet inte. Du måste kunna kanske se på kartan. Kanske åka ett fel håll. Nej, jag dog. Fitta! Och det
Det verkar vara det jag markerat. Okej, det är den stället. Ja. Ska jag göra det? Vad händer nu då? Ska vi spekta det i 5 timmar? Ja, det kommer ta lång tid. Så jag måste köpa ammunition och skit. Jag har inte här i. Ja, du vet att det är väldigt många där. Ja, jag måste köpa nu. Två pers, det är ju många som helst kvar, fan, seriöst. Men jag dödade minst 20 i alla fall. Och sen var det två kvar. För mig. Kanske skillnad. Men gå bara till Agent Johnson, han är ju framför dig. Han är framför, bakom galleret. Han ska döda, eller? Nej, du ska gå fram till honom. Det känns som det är lättare nu att bara döda folk. Med flera så du vet. Det är han jag ska snacka med, eller? Thank God. Did Bernard send you? Vi ska riskera han. Du måste döda alla nu. We need to get out of here now. Sit rep. We have two groups of hostiles. Nu drar. Nu kan du dra. Kan dra. Det står ju take the agent. Kör. Han kommer inte ut. Nej, du ska göra runt. Nej, jag packar fram bilen, tror jag. Ja, det var han. Där var det bilen. Kom ut härifrån. Ja, det gör du. Och höger. Hur gick där? Nu är det bara dra, eller? Ja, till där du ska. Det är markerat, jag ser det. Du kör lite fel skulle jag tycka, om du följer efter kartan jättemycket. Ja, jag kan inte klicka upp kartan samtidigt. Nej, men alltså du följer efter pilen, alltså den där grejen. Jag kan ju köra så här, men då är risk att jag fuckar upp lite. Kör bara vanligt. Typ åker in här, då är risk att jag fuckar upp det så sagt. Det är inte det du ska. När du ser den där gula markeringen, alltså du ska ha den exakt rak. Jag skulle gena rakt över där, jag tänkte. Höger, nu kan du gena, om du vill. Nu är du bakom dig, poliser. Skit ju gena, bara kör, för ja, poliser... Ja, jag försöker gena i skogen, eller? Du kan, men... Där måste du skjuta. De är ojävla många poliser. Nu har inga armor kvar heller. Kan man fylla på det igen? Det kan man inte göra, va? Jag vet inte. Jag tror det. Jag är inte helt säker. Då måste du ut i bilen så skjuter det. Det kommer stå i hörnet då om du inte har någon armor. Så no bar, body armor. Ser du sitta grönt där? Ser du det? Ja, nu måste du skjuta. Där ska du skjuta. Okej. Okay. Om du fastnar så här, då får skjuta du. Det är bara att köra. Ja, fan. Kör bara upp mot skogen här. Helikopter också, är det inte det? Nej, du måste bara köra upp i skogen och gömma dig. Men tre stjärnor... Du måste mer upp i skogen. Tre stjärnor är väl helikopterskit? Ja, det är det, men det står inte... Är det någon helikopter på mappen eller inte? Nej, jag hör det faktiskt ingen. Du kan inte se någon, då är det ska vara 4 streck. Tappar du dem just nu? Ja, jag håller på, jag tror det. De kan inte se mig nu. Jo, nu kommer helikopter bara för det. Hinner jag gömma mig eller? Jag hann jag inte göra. Jo, jag hann precis innan helikoptern kom. I feel flyt. A little faint. Eller skit. Could you take me to the hospital? Kan du skicka ett också? Du måste vänta på agenten. Då väntar du och sitter kvar i bilen. Nej. Jag vet, men du måste inte vänta. Det stod ju... We wait for agent's instructions. Här kan du bara shortcutas. Vad fan är jag någonstans nu? Är det bara att köra rakt fram här, eller? Någonstans, eller? Jag kan göra travbana, för fan. Kommer inte ut härifrån. Här är det klart stopp, va? Ja, det kan inte köra här. Jo, här kanske. Nej, du kan köra ut där, ja. Har du tur? Eller? Fan, nej.
Men hoppa ut ur bilen och så ser jag om hon hoppar ut. Kolla om hon hoppar ut. Nej. Nej. Hon kopplar över. Bra, bra, bra. Ja, ta en bil. Ta den där. Ja, du kan ta den blåa. Den är bättre. Kör, jag tror han kommer slå ner. Nej. Han långsam. Ja, något. Där var ju snyggare, den gula jäveln. Fan, kolla. Nej, också ganska bra. Alltså, det här är inte så bra med att snuten efter sig. Jo. Fan, jag kan ju skjuta den lätt mer. Det finns inga skit någonstans. Man köper inte arm. Man ska köpa armored däck. Kör här bara. Och sen kör du framåt bara. Precis, nu skjuter jag igen. Vänster. Ja, där. Nu. Det går på hospitalet ska. Ja, men åk ner här. Och vänster. Vänster. Vänster här? Ja, du kan, ja. Och sen åker du ner för bara trapporna. För då kommer du till sjukhuset fan, istället. Ja, men det ena. Men det måste ju ta längre tid, fan. Ja, exakt. Bra. Va? Men man ska inte gena. Man ska följa vägen. Då slipper det bli så här. Va? Jag trodde du skulle gå. Ja, bättre, det är bättre att gena, som sagt. Det är inte bättre att gena. Ibland kan man gena lite grann, men det är fan inte sådär. Det fuckar jag menar att du skulle gå ner med det. Oh my god, du skojar, vi är framme för fan. Jag tycker att du skulle gå ner. Åh, shit. Hon är här. Ja, hon är här i alla fall. Det är bra. Shit, alltså. Så du kör. Men jag vet inte, nu hittar vi oss också. Fan. Nu kan inte ens byta bil. Har du lärt dig att man ska gena alltid? Jo, men det är svartare. Fan, nej, jag skötsade min däck. Fan, helvete. Jag kan inte fly härifrån nu, jag kommer inte dö. Jag tror det. Jag förlorar snutarna i den här bilen, ja. Det kommer inte fungera. Nej, jag har två däck på. Jag kan kanske styra bilen, fan. Helikopter efter mig också. Jag måste ha snutbilen. Vad kan man ta den? Fan, jag ser inte ens markeringen. Vet du vart du ska ens? Vet du det? Men vi måste förlora snutarna först. Oj, jag klarade mig precis. Jag fick en bättre bil. Jag med. Du måste kolla motorvägen här. Vart är du då? Jag vet inte vart du är någonstans. Du vill inte veta det. Det vill inte gå mot av vägen heller. Fan, vad skjuter sig ett däcken lätt då? Fan, man ska köpa armored däck. Ja, men det kan man inte göra på en civilbil heller. Nej, men... Nej. Kör din vanliga. En mil härifrån. Så jävla långt bort. Men jag åkte för ett berg. Så nu är jag 1,40. Jag är på motorvägen. Alltså jag valde nog sämsta bilen och försöka fly från snuten, men jag tänkte det är bra armor liksom, mycket metall och sådär. Oj. Jag may or not tappade henne mot cykeln. Jag är framme nu, eller har du dött eller då? Nej, jag tappade henne lite på mot cykeln. Hon flög av. Fan, jag har fastnat. Jag kan inte göra någonting. Bara för att jag är framme kanske. Nej. Jag ser det. Där kommer du. Fan, ligger en buss här? Ja, det var den jag åkte med. Vilka pengar fick vi ta här nu då? 50k kanske. Tror du? Ja. Nej, 31. 31, jag fick 41. Fick du 31 bara? Ja. Oh. Det är du som startar missionet. Var det? Okej. Nej, jag fick också 31. Ja, oh, men man brukar få med om man startar missionet. Var det där en US som vi körde nu, eller? Ja. Oh. De är ganska bra ändå, ju. Är de inte? Ja, de tar inte så långt. Fast man, det är, jag kan inte använda dem i flygbil, det är det.